Men då ska alla få plats här. Ja. Tänk om ingen vill komma hit då? Ja, men det är annexet. Det är 3500 pers. Som ska komma hit. Jävla grej. Okej, Anis Don Demina kom nyligen ut med att han kommer ha sin första egna konsert på Annexet där de kommer att släppa in 3500 personer. Anis själv säger att det här är det största han någonsin gjort i sin karriär, och på den här konserten kommer han att kunna visa upp sig själv som artist, rappare, DJ och allt annat han gör. Biljetter kommer att släppas på unitedstage.se och de kommer att släppas på torsdag den 24/6 klockan 10, så missa inte det här. Flippar och vi spränger alla tak. Tänder alla spotlights som vi har. Ja, jag lyssnar på Anis. Vad ska du göra åt saken? Och medan vi ändå pratar om musik så kan vi gå vidare och prata om Daniel som nu på fredag släpper en ny låt tillsammans med Ali Brush och Jean-Pierre. Den här låten heter Djungeln kallar och jag har fått in exklusivt material till Clue News. Okej, okay? Så ni kommer alltså vara de första som får höra en liten snutt ifrån deras kommande singel. Rulla klippet, baby! Yeah. Get up, Baloo och Mowgli, yeah. Sippa dom pe, alla blickar dom ser. Vilka grabbar som är här, vi är show, vi tre. Rullar upp i gaddan som en... Okej, Nina har alltså slutat med YouTube. Elvis ska tydligen bli skådespelare. Och Anjo har tydligen fått någon form av eldbomb kastad på sin fasad. Vi kommer att prata mer om detta i nyheterna. Men innan vi gör det så vill jag bara säga att den här videon är i ett samarbete med Anyfin. Okej, visste ni att vi svenskar aldrig tagit så mycket krediter som vi gör just nu? Totalt sett så har vi skulder på över 250 miljarder kronor. Och med kredit så menar jag såklart delbetalningar, kreditkort, privatlån. Det är helt sjukt. Och därför vill jag påminna er om att inte handla på kredit eftersom att det ofta tillkommer väldigt höga räntor och andra avgifter. Okej, men om ni redan har krediter så kan ni ju ansöka till Anyfin, för att Anyfin vill ju inte bidra till en ökad skuldsättning utan de vill istället hjälpa oss till en bättre finansiell hälsa. Och varför jag verkligen rekommenderar Anyfin är för att deras tjänster verkligen fungerar och gör skillnad för folket. Och sedan de lanserades 2018 så har de hjälpt sina kunder att sänka den effektiva räntan med ett snitt på 64%. Och hörni, med de pengarna ni sparar genom att flytta över era krediter till Anyfin kan ni ju istället lägga på att betala av era lån snabbare. Och som ni redan vet så har Anyfin många andra bra funktioner i deras app, som till exempel månadsekonomi och abonnemang. Men de har också någonting som heter Budget Bootcamp, som är ett bootcamp fast för din plånbok. Under 28 dagar får du tips och tricks som hjälper dig till att ta kontroll över din ekonomi. Så du kan alltså ladda ner Anyfin för att få lite bättre koll på din ekonomi, och om du redan har befintliga krediter som har en hög ränta så kan du ju testa att skicka in en ansökan. Jag vill ännu en gång tacka Anyfin som har sponsrat den här videon. Okej, hörni, det här dramat mellan Anjo och Lokal har börjat få konsekvenser. Det här var någonting som vi fick bevittna i Anjos senaste video där han säger att han blivit hotad via telefon. Man har vandaliserat hans brevlåda och man har kastat någon form av eldbomb på hans fasad. Vi kan ta och kolla på ett litet klipp ifrån den här videon. Helgen efter allt det här så är det någon som fucking klockan 2 på natten kastar en molotov cocktail mot våran lägenhet. Och för er som inte vet vad det är för någonting, så är det alltså en flaska med någon form av tändvätska eller bensin. Och sen så tar man en duk, stoppar in i hålet på flaskan, tänder eld på duken och så kastar man flaskan så den exploderar. En sån flaska fick vi kastad mot våran lägenhet helgen efter. Det blir snutpådrag, det är hur mycket poliser som helst utanför våran lägenhet. Som tur är träffar de inte vårat fönster. Som tur är, ska jag inte säga, men... de träffar grannens fönster. Än idag så vet inte jag 100% om det var riktat mot mig eller inte. Det kanske hade något med något helt annat att göra. Jag har ingen aning. Det enda jag tänker är så, vad fuck är oddsen? Det var så här fucking nära mina barns fönster. Förstår ni hur fucking sjukt det här är? Och Lokal tycker att vi är sjuka i huvudet. Att det är vi som är de onda här. Som försöker få bort hans YouTube-kanal. Grejen är, varför jag vill få bort din YouTube-kanal är för att du uppmanar folk off-cam att ta till våld emot mig. Någon har försökt ta sig in i vår brevlåda efter att vi började få brev som tippade in här. Ja, och så här ser det ut, och det här gör ju också så att min fru blir irriterad. Man kommer bara ringa till dem som faktiskt har hand om det här så de kan byta ut vår lucka. Men alltså att det ska behöva vara så här, jag ska behöva komma hit och försöka böja den så att åtminstone går in brev här. För så som det såg ut innan så gick det liksom inte ens att
trycka in brev här överhuvudtaget. Den var helt kaputt. Jag har gjort så gott jag kan för att få den. Ser ändå någorlunda normal ut igen. Okej, Lokal har ju tidigare hängt ut Anjo på sin Instagram-story där han menar på att Anjo jobbar tillsammans med Marias förövare. Maria är ju alltså Lokals flickvän för er som inte känner till det. Och det här tror man på grund av att Anjo tidigare kommit ut på sin Instagram och sagt att han har ett inspelat samtal mellan Maria och ex-pojkvännen. Okej, det här tvingar då Maria att komma ut på sin Instagram och göra en video där hon pratar om alla hennes trauman och allt hemskt hon fått uppleva med ex-pojkvännen, för tydligen har han varit ett jävla svin. Okej, så den här personen som Anjo har haft kontakt med är mitt ex. Mitt ex som har försökt att förstöra för mig år efter år. Trots att det gått 4 år så är han fortfarande ute efter att göra allt i sin makt. Det här är inte första gången han försöker klämma sig in i något drama. Man gör också den här videon i förebyggande syfte på grund av att både Maria och Lokal tror att Anjo har ett helt annat samtal inspelat. Och att Anjo tänker hänga ut Maria av någon konstig anledning, okej? Men Anjo kan i hans senaste video bevisa att han inte ens kände till att Maria hade dessa typer av trauman, okej? Han kände inte ens till de här incidenterna Maria pratade om. För att det samtalet Anjo hade fått skicka till sig var ett samtal där Maria pratade med ex-pojkvännen om bland annat Lokal, Olof K. Gustafsson och Joakim Lindell. Anjo visar alltså bara upp små snuttar i den här videon av det Maria säger till ex-pojkvännen på grund av att han respekterar Maria och inte vill läcka hela samtalet. Han visar bara upp de här små snuttarna för att egentligen bevisa för Lokal att han aldrig ens kände till Marias trauma. Det var ett helt annat samtal han hade. Vi kan ta och lyssna lite på vad som sades där också. Rulla klippet. Det finns en anledning till att jag bråkade med Olof. Och man märker ju att han är provocerad. Det har jag sagt till Kalle. Och då har han sagt att men det är bara content. Precis. Maria säger att man märker att han vill provocera. Och det finns en anledning till att hon började bråka med honom. Och det var just på grund av att han pratade nedvärderande om kvinnor. För det här är någonting som de pratade om tidigare i själva samtalet också. Men Maria säger att man märker att han vill provocera. Och det här är även sagt till Lokal. Och Lokal säger, ja men skitsamma, det här är content. Jag tycker inte alls om Olof. Förstår du, jag tycker inte om honom. Nej. Därför jag tycker mer om Jocke. Så det är det. Hon tycker inte alls om Olof. Utan hon tycker mer om Jocke. Okej, jag vill också vara väldigt tydlig med att Anjo var väldigt tydlig i sin video med att han inte beskyller Lokal för saker som händer utanför hans bostad just nu. Samtidigt säger Anjo att det är ett väldigt märkligt sammanträffande att alla de här sakerna händer honom just nu under det här dramat. Men vi får helt enkelt hoppas på att det här dramat kan lägga sig snart. Jag menar, allting startade med en lugn. En liten lugn. Som Lokal har varit beredd att gå in i döden för, okej? Jag kunde tidigare rapportera om att Lokal fick ta emot 100 000 kronor av Olof K. Gustafsson som var fake. Och de här pengarna är fake, men det här är någonting som Lokal inte vågat gå ut med offentligt. Och istället skyddat den här lugnen så pass hårt att det har exploderat till det kanske största dramat jag sett på svensk YouTube. Jag hoppas verkligen att det här dramat kan lägga sig snart, för att det här fläckar ner hela svensk YouTube. Folk har börjat tröttna på YouTube. Jag har fått massa DMs där folk säger att de inte ens kollar på mina nyheter längre. På grund av att jag rapporterar om just det här dramat. Men det är svårt för mig att blunda för saker som händer på YouTube. För i grund och botten så gör jag nyheter för er. Så att ni ska kolla på vad det är som händer på YouTube. Och det här är det som händer just nu på YouTube. Vilket är väldigt tråkigt. Man vill inte ge det uppmärksamhet. Man vill inte ge det exponering. Men jag är en nyhetskanal på YouTube och det här är saker som händer just nu och det är fruktansvärt. Och jag hoppas verkligen att det här kan få ett stopp väldigt, väldigt snart. Vi går vidare och pratar om Nina Glimsell som nyligen kom ut på en video på sin YouTube-kanal där hon meddelar sina följare att hon nu kommer att sluta med YouTube och istället satsa mer på sitt Instagram-konto. Hon säger dock i den här videon att hon inte kommer att stänga dörren helt för YouTube, så vi kan förvänta oss en comeback i framtiden. Men som det ser ut just nu har hon alltså lagt YouTube på hyllan. Men vi hoppas och håller tummarna på att Nina kommer att komma tillbaka i framtiden. Okej, vi går vidare och pratar om Elvis som tydligen ska bli skådespelare nu. Han gör sin debut som skådespelare i en kortfilm som heter Karma. Och vi kan ta och kolla på en trailer från den här videon. Rulla klippet. Det sägs att lojalitet inte går att köpa. Men om det verkligen är sant, varför är den då så enkel att sälja? Grejen med lojalitet är att den ofta tas för givet. Du gjorde inte din broder fel.
Men du gav din broder för mycket. Para. Status. Makt. Adrenalin. Du tänkte du skjuta hela jävla gatan eller? Men även lojalitet har sitt pris. Så se upp. För karma fångar dig när du minst anar. Okej, jag tänkte prata lite grann om två världar här. Okej, för att när jag för ett par dagar sedan kom ut på min Instagram-story och meddelade er följare att det var jag som var två världar back in the days, så var det väldigt många av er som blev väldigt chockade. Väldigt många av er hade hört mina låtar från back in the days, men inte riktigt fattat att det var jag som faktiskt var två världar. Men det är jag. Jag gjorde en hel del låtar med bland annat Brorsan, IMC, Dado, Sias Crew, Radikal Neutral. Och vi gjorde ett par låtar som faktiskt sprang iväg och fick väldigt mycket streams, även fast vi gjorde låtar underground på Frizon och Wow på den tiden. Vi hade låtar som Det var minnen, Mellan liv och död och Tårar blir till is. Och det är Tårar blir till is jag vill prata med er lite grann om, för att det här var en låt jag gjorde till min fru för 15 år sedan. Och med tanke på att den här låten fyller 15 år så vill jag göra någonting extra roligt med den låten, så att jag gjorde en remake på låten. Tillsammans med Ali Brush som lägger stämmor i låten. Linus som mixar och masterar hela låten. Och Lukas som producerar om beatet så att det blir mer modernt. Så att det inte lät så mycket 90-tal, if it makes sense. Men jag tänkte jag skulle visa upp lite av den gamla låten och lite av den nya här. Så att ni får höra om det är någon av er som kanske känner igen Tårar blir till is. Kanske har ni hört den men inte riktigt fattat att det var jag har ingen aning. Men här är den gamla versionen som var inspelad för 15 år sedan. Vi kan ta och lyssna på den. Ge mig din hand, ge mig din tillit, för jag har valt en väg som är så kallad Tårar blir till is. Jag ska hitta dig, du ska bli min igen. Jag ska bära dig på ryggen hela vägen hem. Ge mig din hand, ge mig din tillit, för jag har valt en väg som är så kallad Tårar blir till is. Jag ska hitta dig, du ska bli min igen. Jag ska bära dig på ryggen hela vägen här. Okej, ni får gärna kommentera här nedanför om ni kände igen låten. Kanske är det några av er som tittar just nu som är lite äldre, som växte upp på Frizon och Wow-tiden och bara, wow, jag har hört den låten, är det du? Det hade varit skitkul och få läsa kommentaren här nedanför om det faktiskt är någon som känner igen den här gamla dängan. I alla fall, jag tänkte jag skulle visa er min remake på den här låten. Och hörni, jag vet det är en låt som kanske ungdomar inte kommer digga så mycket idag, eftersom att de växte upp med Dree Low och Einar och så vidare. De har växt upp med ett helt annat hiphop-sound än vad vi gjorde back in the days. Men den här låten är mer gjord som en remake till de som faktiskt diggade originalet, så att man kan få en liten nostalgitripp. Jag vet inte. Det är ju ett helt annat hiphop-sound än vad som är idag. Men i alla fall, fuck it. Så här låter remaken. Rulla klippet. Jag ska bära dig på ryggen hela vägen hem. Ge mig din hand, ge mig din tillit. Jag har valt en väg där Tårar blir till is. Jag ska hitta dig, du ska bli min igen. Jag ska bära dig på ryggen hela vägen hem. Ge mig din hand, ge mig din tillit. Jag har valt en väg där Tårar blir till is. Jag ska hitta dig, du ska bli min igen. Jag ska bära dig på ryggen hela vägen hem. Hörrni, det var allt för dagens video. Det ska bli väldigt spännande att få läsa era kommentarer om det faktiskt är någon som hört den här låten från back in the day. Så om ni diggade låten så finns den under min Spotify-profil Clue. Låten heter Tårar blir till is remix. Jag kan länka den här nedanför i beskrivningen. Spana gärna in mitt musikbibliotek, okej? Okay? För att jag har en del sköna låtar där. Jag har Mia Khalifa tillsammans med Elvis. Nu vill alla bara spela i min liga. Försvara ditt lag, attackera som Ibra. Antar att du vill leva la vida. Jag fuckar upp gamet som Mia Khalifa. Mia Khalifa. Jag har Diagnos tillsammans med Ali Brush, som jag personligen tycker är en riktig fucking hit, men som aldrig riktigt sprang iväg i streams. Hela jag är Diagnos, men du fattar mig ändå. Du touchar mig på djupet, träffar mig som Cupid med din vilja och stå. Jag har ett helt album tillsammans med Rabbi Jabe som heter Dagboken, som är fruktansvärt bra. Jag släpper nu snart en låt tillsammans med Alfaro och Chris som heter Fuego, som är ett helt nytt sound. Allting vi touch det blir till fuego. Gjorde allting från zero.
Det finns väldigt mycket bra musik under min Spotify-profil, så spana gärna in den och se om det är någon låt ni diggar. Det har uppskattats otroligt mycket. Jag har haft det väldigt, väldigt svårt med musiken, men jag ger inte upp, jag fortsätter kriga. Någon dag kanske det är någon låt som springer iväg, okej? Men i alla fall, tack så hemskt mycket för all er support, så ses vi i nästa video. Peace!